Tja, det är Malor här. Sätt in 200 spänn och få 800 spela med på MobileBet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. MobileBet, bring the action. Alexander Thor, Kimura.se, står med Said Ganji, som precis vunnit här på Cage Warriors. Du har lite sår och cuts och du haltar lite vägen hit. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Yes. Today is a great day and I won first big fight. No, I won first thankful from my team, All Star team, and my friends, and thank you God, thank you my family, respect to all my coach, thank you Reza, thank you for everything. Yeah, I noticed that you you walked in with some people from Gothenburg, Reza and Bessam, but you train at All Stars. Where do you live and train? تیم اول من گلادیوس بود. می فرست MMA کلوب سوم یا بریده ترن MMA دیو گلادیوس MMA یوتیوبر. و هنوزم من به این تیم احترام میذارم. For Gladius or یاشنه مهم ای گلادیوس. و به نظر من یه جنگجو همه جا خونه میتونه داشته باشه. یا تیکر ان کریگره کریگ اورالت. Spelar ingen roll om det är All Stars eller Gladius. Han känner sig hemma i Gladius som han känner sig hemma i All Stars. What do you know about your opponent? میدونستم که خیلی بوکسش خوبه، دیفنس کشتیش خوبه. بعد jag visste att han var en boxare och han hade bra takedown defense. و اینکه من برنامه ریزی کرده بودم که تو راند دو خستش کنم و تو راند دو کار خودم انجام بدم، سعی می‌کردم که از مشتای عقبش فرار کنم. Jag visste att han var boxare, så min gameplan var att göra han trött i andra ronden och vinna i tredje. Så det blev som det blev planerat. همون چیزی که می‌خواستم شد. تو راند سه خسته شد و اومد ازم زیر بگیره و من منتظر همین بودم. Han väntade på att han skulle bli nedtagen och strypa ut honom. و چوک کردن کار راحتیه برای من. För att strypa ut människor, det är lätt för mig. So everything was going through the game plan. How much about game plan? Okay, good. Yeah, so han ville. Everything. Okay. What is waiting for you next? What is next step? من الان میخوام از کیج واریورز بازی بگیرم. و میخوام برم واسه کمربند کیج واریورز. هم بتو بلتت کیج واریورز. فش. دنبال یو اف سی میرم. حسین کومانو یوگا یو اف سی. Wish you all luck. Thank you very much. Tack så jättemycket. Tack. Alexander Thor, Kimura.se. Tja, det är Malor här. Sätt in 200 spänn och få 800 spela med på MobileBet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. MobileBet, bring the action.